kom fram. Ja, det gjorde vi. Fredag idag. Min sista dag i Göteborg på 2 veckor, vilket känns konstigt. Och jävlar. Bra, vi är ikväll. Det kommer bli kul. Det blir nice. Ja. Förhoppningsvis en bit käk också. Ja. Det var gott. Vi ser vad som händer. Ja. Häng med. Jag vet inte vart. Blev det burgare eller vad blev det nu då? Är jag med nu? Är jag med nu? Är mina kollegor. Awesome. Fett nice med studsmatta mitt i stan. Planen är satt i verket. Det är igång! Är det igång? Yes! Ja. Den är kväll! Med jobbet, massa bärs. Så om det inte blir någon mer på den här vloggen så har jag blivit väldigt full. Det är därför det inte blir någon mer. Hittills har det varit en jävligt bra after work. Jävligt bra. Vår supervisor är jävligt full. Jag börjar också bli dragen. Det är väldigt roligt. Det är kul. Jag måste ha mer öl. Jag måste bara se till att jag kommer upp till ditt imorgon i tid. En full resa imorgon. Jag har så bra. Sa du att du måste ha mer öl? Ja. Simon dricker inte ens öl i vanliga fall. Jag vet inte göra det. Är jag med mina nu? Tankar. Ja. Alltså grejen just nu så jag har precis börjat med det. Nice. Jag började med det. Är jag med? Någorlunda på dem. Det är ju fint. Elin, vad gör du? Nej! Just det! Jag den. Alltså den, jag var ju vad gör du? Jag vet inte. Ja.